Och du är där. Och slå sönder något glas eller börja skrika så där. Nej. Det säger något stil. Vad säger man då där? Vad säger du då där? Det här är precis min humor, vet du. Ja, just det. Och så är det bara tvärstopp. Men du vet, fåglarna, de glömmer ju lika snabbt ändå. Och så är det bara hjärnet in i träbiten igen. Jag tycker den varit bra, ja. Jo, då. Jag bara fått fråga dig, är det där du ska ha det där? Ja, nej. Ja, det är bra det. Ja. Ja, just det.